Mina kära bröder och systrar, idag när vi firar minnesdagen av heliga Maria Elisabeth Hesseblad, det finns några punkter som vi skulle meditera om. Nummer 1 är att hon kommer från Sverige. Hon bodde här i Sverige precis som vi. Hon hade erfarenhet av Sveriges klimat. Hon gick igenom vintertid och mörkret i november, december, vintertid, vårtid, sommartid, hösttid. I Sverige här. Drank vatten i Sverige, bodde i Sverige. Det betyder att vi kan faktiskt ta henne till föredöme och säga till oss, om hon från Sverige kunde leva ett heligt liv, så kan vi också. Därför att Guds nåd som hjälpte henne att göra det finns även idag. Nummer 2. Man kan fråga, vad hjälpte henne att göra det? Man kan tänka på evangelierna och sakramenten. Hon lyssnade till samma bibliska ord som vi har idag. Hon tog emot sakramenten som vi också tar emot. Därför, om hon kunde bli ett helgon, så kan vi också. Nummer 3. Hon gick igenom svårigheter, precis som vi gör ibland. Hon flyttade från Sverige till USA, från USA till Italien. Några av oss har flyttat från land till land. Om hon klarade sig, även när det var krig och det var svårigheter för henne att bygga upp igen en kongregation som hade stort problem. Det betyder att om hon klarade sig, så kan vi klara oss idag. Och den sista handlar om förböner, hjälp som hon fick. Det är såklart att hon bad om heliga Birgittas förböner och andra Sveriges helgon. Jag brukar säga igen och igen att för mig är Sverige faktiskt helig mark. Ett land som inte har så mycket folk, så mycket invånare, men som har producerat många helgon. Det är någonting märkligt. Och det betyder att så som hon fick hjälp av heliga Birgitta, helige Erik, helige Lars och andra, att vi också kan få hjälp av dessa helgon, Sveriges helgon. Därför, när vi fortsätter med heliga mässan, vi måste tänka lite djupare idag och säga, hon tog emot heliga kommunionen och blev ett helgon. Jag ska ta emot heliga kommunionen idag. Det betyder att min kallelse är att också bli ett helgon. Vilka bibliska ord hade hon? Så många, inklusive de som vi har idag. Till exempel, i evangelietexten, Jesus blev tillfrågad om vilka som var det viktigaste i lagen, i budet. Och han svarade, han citerade 3:e Moseboken, att det har Israel, Herren din Gud är den enda och högsta. Och man måste älska honom av hela sitt hjärta, hela sitt förstånd, hela sin makt. Och Jesus också citerade 4:e Moseboken, att man ska älska sin nästa som sig själv. Jesus svar på frågan påminner oss om det som Jesus lärde lärjungarna i Johannes evangeliet
kapitel 13 och kapitel 15. Och när han sa, jag ger er ett nytt bud, att ni ska älska varandra, alltså älska din nästa. Men han säger hur vi ska göra det, så som jag har älskat er, sa han. Så vi älskar varandra, vi älskar vår nästa. Men Maria Elisabeth Hesseblad lyssnade noga till vad Jesus sa. Det är en sak att säga att den här bilen går att köra, det är bra sikt. Men det är helt annat att säga, hur kör man bilen? Ja, lagen säger att vi ska älska vår nästa. Men Jesus har lärt oss i Lukas evangelium om det barmhärtiga Samarien. För det var samma fråga som man ställde enligt Markus evangeliet. Men i Lukas evangeliet, den laglärde mannen frågade Jesus, vem är min nästa? Vem är min nästa? Och han förklarade, och han använde liknelsen om den barmhärtige Samarien. Och sa till mannen, det var den mannen som lämnade sin resta, som glömde allting han var på väg att uppnå eller göra. Han steg ner från sin häst och hjälpte den här mannen som låg halvdöd på vägkanten. Och nu, om vi tar det tillsammans med Jesu lära i Johannes evangeliet kapitel 13 och 15, så ser vi vad han säger. Ni ska älska varandra så som jag har älskat er. Det betyder, som kyrkofäderna gjorde, de kallade Jesus för den barmhärtige Samarien. Han som lämnade himmelen och kom oss människor till mötes. Han som helade oss, som blöd på korset, som dog för oss så att vi kan leva. Han betalade skulden som vi själva kunde inte betala. Han visade oss vem min nästa är. Att det är de som behöver hjälp. Heliga Maria Elisabeth Hesseblad förstod detta. Det var därför, enligt berättelsen, gömde hon dem som skulle ha dödats i källaren, i huset där hon och sina systrar bodde. Hon förstod att de som vars liv låg i fara var hennes nästa. Hon levde som den barmhärtige Samarien. Hon är ett helgon. Hon är från Sverige. Hon är vår förebild.